Okej, hjärtligt välkomna hit till den här presskonferensen med förbundskapten Zlatan Ibrahimovic. Ja. Var det ingen bra introduktion? Hörrni, jag ska först fråga, is there any international press here today? No? Okej, vi kör hela presskonferensen på engelska och vi drar igång med frågor omedelbart. Svenska frågor, ja precis. Vi börjar där. Känns bra, mycket bra. Vi har spelat många matcher och men vi har balanserat det bra. Träningen och matcherna, så det är någon match jag har blivit utbytt och då man har valt att vila mig till nästa match. Men vi har fått spela många bra matcher nu och vi har gjort det mycket bra. Och känns bra att komma in i den här samlingen och fick någon smäll i sista matchen där jag haft känning i vänster knä är det. Men idag kändes det mycket bättre än igår, så det ska nu inte vara någon fara inför fredagen. Hörs jag? Bra. Sverige har gjort 14 mål i VM-kvalet. 12 av dem har du varit direkt inblandad i. Mål och ass. 9 av 12 svenska mål som har gjorts här på Friends har du gjort. Bra start i PSG. Är du i ditt livsform? Känns bra. Jag ska inte klaga. Jag tränar hårt och försöker vara fokuserad i varje match jag spelar, även på träningen som jag tränar. Och känns som om jag fortfarande utvecklas och har mer att ge. Så förnya mitt kontrakt för några veckor sedan. Så i med det känns bra fysiskt. Och så länge man levererar så känns det bra. Man blir mer motiverad och man vill ge mer. Och det är kul att spela. Så jag ska inte klaga. Det känns bra mentalt och fysiskt. Och jag hoppas bara jag kan fortsätta leverera och göra alla andra glada. Jag tänkte kolla vad vi måste göra annorlunda mot Österrike den här gången, känner du, jämfört med matchen i Wien. Du kan få koll på den också när du är förbundskapten. Okej. Sa jag det? Sa han det? Ja, det gör jag. Jag tror, nej, vi ska inte upprepa de misstagen vi gjorde i den matchen. Vi hade ju två bra matcher sist här mot Irland och Kazakstan. Det var lite måste-matcher för att underlätta situationen. Och nu har vi Österrike hemma som nästan blir... Jag menar, vi har två matcher, men vi kan ju avgöra allt på fredag för att ta oss till den här playoff. Och sen kan det hända något mer om inte Tyskland vinner. Men jag tycker vi ska ta upprepa de misstagen vi gjorde sist och spela vårt spel. Och jag menar, jag tror vi har mer självförtroende nu komma in i den här matchen än vad vi hade inför förra samlingen där vi fick vinna två viktiga matcher. Men vi tränar hårt. Idag var det mycket bra pass och bra tempo. Och man ser att det är en viktig match på fredag där alla är taggade och alla... Ja, det blir bra spel, bra fötter och det är bara att fortsätta köra på så man är fokuserad till matchen på fredag. Du nämnde att du förnyat kontraktet där. Vad betyder det för dig? Hur viktigt var det? Det betyder mycket. Jag menar, det betyder att en klubb, att jag spelar i en klubb som tror på mig och de väljer att förlänga ett år till med mig. Och det, jag känner mig mer trygg med tanke på att du har ett år till och du behöver inte tänka i banorna om att jag ska inte fortsätta i landslaget. För det blir ett år till med landslaget ju. Så länge jag har ett klubblag så kommer jag spela i landslaget. Så det är bra på många sätt. Och jag tror på klubben, jag tror på det här projektet de har startat och jag är en del av pusslet. Så det har gått snabbt. Tiden i PSG, under ett år har vi hunnit skapa ett världslag och jag menar, jag har det bra. Jag har det bra på plan, utanför plan och klubben vill väl och det märks på alla sätt. Tjena Zlatan.
Matchen är slutsåld sedan länge och Hamren har ju sagt att han vill ha grymt tryck från publiken. Och samtidigt har Friends Arena fått kritik för akustiken. Är det något som märks när ni spelar? Jag tror vi är så pass koncentrerade på plan, så, men vi känner stödet, absolut. Jag menar, det här, det är en ny arena. Jag tror att det svenska folket är vana vid en sån här arena. Vi spelade innan på Råsunda som tog in mindre folk. Det var en öppen arena. Absolut, vi kan öppna denna, men det var på ett helt annat sätt. Det är, så trycket blir annorlunda. Så, men det är klart att vi känner stödet på plan och vi försöker ge allt tillbaka till de som kommer och även de som är hemma och kollar på matcherna. Så klart vi känner tryck, absolut. Men sen vårdar tryck. Jag menar, allting är nytt här. Man får ju bygga upp något och jag menar, vi är inte som min sista match vi spelar Marseille borta där publiken är helt på ett helt annat sätt. Och, utan vi gör det på vårt sätt och vi gör det bra. Du tar upp Marseille-atmosfären precis. Marseille är ju det laget som har gjort flest mål på i Frankrike. Du gjorde alltid bra matcher i derbyna i Milano på båda sidor. Du gjorde mål mot Real Madrid och Barcelona. Så finns det någonting just den sortens atmosfär kring matcher som triggar dig och lyfter dig eller? Ja, klart, jag menar. Det är tryck på ett annat sätt. Jag menar, det är mycket snack innan matchen, inför matchen, under matchen och det är två mycket bra lag som möter varandra och det är många som kollar på matchen, men det betyder inte nu bara att jag ska spela bra i de matcherna utan man ska spela bra i alla matcherna och det blir ett adrenalin på ett helt annat sätt och jag älskar att spela de här matcherna där det liksom, jag kommer ihåg mitt första derby när jag kom till Milan, vi spelade mot Inter och det var Inter-Milan och man kommer ut och alla visslar. Och de visslar och man hör inte sina egna lagkamrater. Men det är något jag går igång på. Sen stod det 0-1 och det stod Ibrahimovic och det blir ännu bättre. Så det är lite sånt. Det var svårt att inte se när du gör nickmål mot Benfica att det var lite extra viktigt. Var det för att du inte gör nickmål på hörna eller? Jag vet inte. Jag har inte gjort så många nickmål. Det har varit min största kvalitet även om jag är 1,96-97 så... Jag försöker. Jag kanske öppnar ögonen den här gången när jag nickar. Så nej, jag försöker. Gör den in så gör den in. Och gör den inte in kommer jag försöka igen. Men det är bra. Det är viktigt att vara bra på allting. Så det är något man försöker förbättra och bli bra på. Zlatan, du har gjort 45 mål i landslaget. Minns du alla målen? Nästan. I med vi är nära målrekordet, svenska målrekordet, så är man bättre uppdaterad. Har du något favoritmål av dem? Det finns en del. Jag menar Italien, EM, England där hemma, Ungern borta upp i hörnflaggan. I högra krysset, det finns många bra mål. Finns det något, ser du något mönster i hur du gör mål i landslaget? Finns det något favoritläge? Nej, det är, jag menar, situationerna dyker upp precis som de gör på träningen. Och det gäller bara att vara fokuserad och försöka sätta dit dem när du väl får chansen. Och det är det med landslaget, att du inte får så många chanser att göra mål. Och när du väl får den ska du göra mål. Och det är inte alltid man lyckas, men man försöker ju. Så hur man än gör mål är oviktigt. Zlatan, det är många unga svenska spelare idag som kan välja landslag och spela för lite andra landslag. Vad är ditt råd till dem? Exempelvis Sadiku som valde Albanien, Albonos har ju flera alternativ. Okej. Jag tror de ska fokusera sig och spela på plan. Och om de är tillräckligt bra så kommer de med. Vad är det som är speciellt med sådana här matcher som mot Österrike? Många spelare talar om att det är den här typen av matcher man vill spela helt avgörande, nästan som en final. Nej, men det var som jag förklarade innan. Lite, det kanske inte är ett derby, men det blir samma atmosfär. Det är fullsatt. Allt är slutsålt veckorna innan matchen och det är mycket snack om matchen. Och man bygger upp matchen på ett helt annat sätt. Och
Jag menar, vi spelar på hemmaplan, man snackar om trycket i arenan och ja, det är mycket surr runt om matchen och man bygger upp det på ett helt annat sätt och det är något jag är van vid, så det är inte första matchen som jag spelar som är på det här sättet, utan man har varit med länge nu och man hanterar det på ett bättre sätt. Paris Saint-Germain, din klubb möter ett svenskt klubblag ikväll. Hur följer du det? Jag följer det. Jag väntar och ser vad resultatet blir. Men jag vet att de ska spela två matcher och jag hoppas PSG vinner. Jag har haft en del problem att föra matcher tidigare under kvalet. Hur ska ni ändra på det och vad är viktigt mer konkret för att liksom ta tag i matchen? Jag tror det beror på motståndet vi möter. Jag menar, möter du Argentina, det är klart att du inte för matchen. Möter du Kazakstan, för du mer matchen än... Men det var ett bra lag, eller bra nation vi mötte nu sista matchen och de förde med spel mer än vad de brukar göra. Så allt handlar om motståndet. Jag menar, på fredag kommer det nog bli... Det är en bra nation vi möter och det kommer vara mer öppet spel och vi ska försöka spela vårt spel och göra det vi är bra på. Sen handlar det om små detaljer som kommer avgöra och göra skillnaden. Så det är en helt annan match. Jag menar, det är mycket som står på spel. Vad är det med skadan förresten måste jag ta också? Eller skadan, känningen du hade. Är det Simons fråga eller det? Ja, knackade så. Känns bra. Det var det jag nämnde i början. Idag känns det bättre och jag körde inte hela träningen utan jag hoppade av efter 45 tror jag det var. Och det känns bra. Det känns bättre. Jag fick en smäll sista matchen. Men idag var det mycket bättre. Var det bara en smäll eller var det? Men jag har haft en blödning i låret och sen fick jag en smäll på vaden. Så knät jobbat på ett helt annat sätt och så har det svunnat upp. Men det ska bli bra. Jag tror som har Rickard Dahan. Ponera att det är oavgjort i mitten av den andra halvleken. Har du och ni andra i gruppen talat om hur ni ska agera i det läget? Ska ni gå för seger eller bevara den poängen ni har? Jag tror vi ska vara fokuserade i 90 minuter. Jag menar, ju mindre misstag ju bättre är det. Det var det jag sa, vad vi ska göra annorlunda i denna matchen. Minimera misstagen vi har gjort innan och mot Irland och Kazakstan. Gjorde vi inte de misstagen vi har gjort innan de matcherna och vad vi ska göra, det är, jag menar, det är Erik som är förbundskapten, han har koll på det. Och eftersom Niklas säger, det är jag som är förbundskapten. Men vi ska köra vårt spel. Spelar ingen roll om det är avgjort i halvtid, det är bara ut och köra. Matchen är inte avgjort förrän domaren blåser av, så det är mycket som kan hända. Men jag är ganska lugn. Jag tror på mitt lag och jag vet att vi är bra och... Vi hoppas att det kommer bli lika bra efter matchen på fredag, så det ska bli bra. Zlatan, det senaste året har du skrivit om dig 39 000 gånger i svensk press. Vad läser du själv? Och nu har du någon app på gång så skrivs det för lite om dig. Det skrivs för mycket om mig genom andra. Nu ska det skrivas mer om mig genom mig, så... Starta den appen så jag får direkt kontakt med allihop egentligen. Jag menar, där jag kan lägga ut nyheter om fotbollen och allt annat via appen. Så nu slipper man köpa Aftonbladet Expressen, utan det är bara att ladda ner min app så får ni alla nyheter. Så det är en kul sak att göra och något helt nytt för mig. Men jag hoppas alla kommer vara nöjda och få liksom första käng på nyheter. Och sen där man kan liksom gå ut och ge sin egen syn på saker och personliga inlägg. Liksom, där man har chans att svara. Jag är inte den som ringer media och dementerar uppgifter och sånt där. Utan nu har jag min egen sak. Så vill ni ha nyheter, det är bara att ladda ner appen så får ni direkt nyheter. Så jag ska inte babbla för mycket här utan ska snacka igenom min app. Den går via Maja. Men inte att jag... Nej, det finns folk bakom, men den är via mig. Vill du vara med, eller? Du är för dyr. Okej, två kortisar till bara. Här har vi. Du har skrivit på förlängt till 2016 med PSG. Och EM ska ju spelas där då. Var det något du hade i tankarna?
Faktiskt inte, utan det var mycket snack i somras. Vad som vi hade eller min agent Mino hade snackat med andra klubbar. Och när Ancelotti lämnade, det var liksom, situationen var helt annorlunda. Och sen lämnade Leonardo, men sen har jag haft kontakt med presidenten hela tiden. Och vi har snackat fram och tillbaka och liksom diskuterat framtid och allt annat. Som jag sa i somras när jag kom till Stockholm med PSG, att jag måste träffa presidenten först. Och efter mötet med honom blev allting... jag fick en annan syn på det hela och han övertygade mig. Och jag menar, en stor spelare ska spela i en stor klubb. Så. Vi kan räkna med att du är kvar i landslaget då och kör EM. Om vi kommer dit. Vilket jag hoppas. Jag tänkte fråga två saker då. Först och främst, den straffen senast du slog, så fick du det gröna laserljuset i ansiktet som man ser väldigt ofta nu för tiden. Jag tänkte höra hur mycket man störs av det egentligen och vad det egentligen är. Och jag vill svara på den först kanske då, om du vill. Jag tror det är klart det är störande, men det är inget jag försöker liksom... Just i det momentet försöker jag inte liksom fokusera mig på det, utan jag försöker fokusera mig på det jag ska göra. Men det är klart det är störande. Få fem stycken laserstrålar i huvudet och som försöker blända en och det. Det är inte så det ska vara. Det tillåter fotbollen. Jag vet, jag följer på uppvärmningarna också och ibland under matcherna har jag märkt av det. Men ja, jag kan inte liksom gestikulera mitt i matchen och liksom säga något. Domaren brukar komma in i vissa situationer och lägga sig liksom att det finns någon stråle där mitt i. Men jag försöker vara fokuserad. Det är inget som ska störa mig och jag ska bara göra mål. Och avslutningsvis, den här appen då. Har du laddat ner den? Nej, jag ska göra det. Vad väntar du på? Jag ska göra det. Jag har inte hunnit nu. Men den är gratis. Är den gratis också? Ja. Alltså, frågan är, varför startar du den? Vad är största anledningen till det? För att jag ska nå ut till alla mina fans där ute och liksom direkt från mig till dem slippa... Nej, men inte för att sänka er media, utan de kan följa mig direkt från den appen och de får nyheter direkt. De får en helt annan syn på nyheter och en helt annan tillgång till mig genom den. Liksom kan följa med mig ända in i omklädningsrummet. Kanske. Men det är en bra chans för mig att dela ut min syn på det hela och massa andra saker. Det är inte liksom nyheter. Det är liksom där jag ser mina största ögonblick på det jag har gjort. Och sen faktiskt, det finns nyheter om allt som står med i tidningen som kommer in där. Så har man missat något, det är bara att gå in där så får du allt det senaste. Så det är inget att tjafsa om, det är bara att ladda ner det. Okej då, hörni. Tack så mycket. Ja, som ni hörde så han var på strålande humör idag. En härligt glad, positiv Zlatan som också gav lugnande besked när det handlar om knät. Att han tränade i 45 minuter och att det känns bättre och bättre dag för dag. Så han kommer säkerligen att spela på fredag i VM-kvalet mot Österrike. Hör ni, på fredag i pausen i den matchen, så när sändande bolag håller på och går till reklam, så kommer jag och Glenn Strömberg analysera i pausen under 15 minuter och det gör vi på SVT Play, så missa inte det. Gå till SVT Play i pausen Sverige-Österrike, så håller jag Glenn Strömberg låda där. 17.55 idag, Sportnytt 22.00 också, Sportnytt, och i SVT Play idag klockan 19.00 damhandboll, då handlar det om Lugi mot Skövde. Personligen så ska jag sätta mig på ett plan här om en liten stund och med de orden så önskar jag er en fortsatt trevlig dag, så hörs vi igen. Tack och adjö.